under några spel. Snackar du om vart det till? Kan du några spel? Vadå spel? Okej. Finns det skön. Har du några treor? Vart är hon? Niklas Persson, alltid så bråttom. Hör jag till då? Ge mig dina kungar. Vad är det som vi håller på med för någonting? Ska det vara läskigt? Trodde du verkligen du skulle komma undan så lätt? Tilda. Pappa! Förlåt. Nej, vänta! Stopp!